Ja, men på funktionär. Kaffe på engelsk. Så vad gör du med den här? Lite som den här Stern. Oh! Jag träffar Mattias med det. Ja, men det ska vara så. Mattias, hur tror du att ni frågar varför? Men vi frågar hur? Men vad fan? Do it, Mattias. Do it. Perform war crimes. Do it. Du använder C4 här. You have malfunctioned in the system. Ah! Nalle, come fitto stato, steve tu steve ora per come. Möjligt en man! Skull, vad säger du? Kolla bakom dig! Oj, okej. Ge mig guld och gröna skogar. Berätta vad jag hittade under din sväng. Jag överlevde. Jag gick bakom dig. Vänta på mig! Vad gör ni? Vad åker ni upp dit för? Det är inte ens mark där! Hur tog ni upp dit? Stopp! Nice. Fick den. Gör du spränga den där alltså? Satt så. Oh jävlar! Åh, skitsnack, jag träffar honom. I can't believe how green I was when I started mushroom! Robotar, nej! Nej! War never changes. Hej, hjälp! Han var skämtar du? This way, I need help with this point, Snell! sen... Oh, du... Uppdrag, misstänk! Det måste ju se bra ut. Han var ju bara... Nej! Inte i en bil! Fan, osten? Ja, okej. Okay. Kör. Stäng! Ja, det är slut på osten. Akta! Alla springer förbi! Fan, vi har bara hittat fyra... Ollon. Fem. Det bara står fyra förintade såna här leaflovers här som inte jag kan dricka, bara för att jag har hällt ut dem! Yeah! Nej, så tog det! Det där fintade mig. För du plockade upp den och vi båda backade så att ölen hölls kvar i min kamera, så bara, jag fick den, så